Ja, vecka. Yeah, och fan att den räcker, ja fan. Yo. Yo, Jäger, vi chillar här lite. Och sen han som aldrig vill vara med i Vids och spela in, fick han en idé. Och han sa till mig: Ulle, har du fortfarande kvar Tinder? Och jag: ja, jo, det har jag ju. Så han ville köra någon Tinder takeover skid. Så jag får alltså inte se vad fan han skriver. Och jag lovar er, jag har många matchningar. Ja, men det är ju skoj. Ja, du får inte skriva till vem fan som helst. Nej, men det är ju skoj om man ser liksom på en ny. Hon kan du utsluta, va? Ja. Alltså, vissa känner du igen. Ja, så att du kan inte paja, du kan... Nej. Han kommer alltså använda min Tinder och skriva vad fan han vill. Och jag får inte läsa vad det står heller. Ja. Vet du vem det är? Ja, okej. I alla fall. Har du något så rolig hälsningsfras? Hallå, ja. I alla fall. Varför svarar man inte? Vet man inte vem du är? Det är inte varje dag en kändis skriver till den. Jag... Nej, du brukar inte skriva med mig. Jaha, så du sitter redan och swipar och skid? What? Det var inte meningen. Hey! Oh my god! Mjölbö. Men i alla fall 21 bast, så att... Ja, men nej. Det är så när man är fucking boner, man bor i Kristianstad. Det är ju för fan ingen som har tid. Jag sludd! Hallå, vad fan håller du på med? Jag ska ta hjälp av internet här. Aj, ta hjälp av internet vad du ska skriva på Tinder. Ja. Lite kreativ kan du ju ändå vara. Du behöver ju inte skriva tjena, för jag tar dig stenhårt. Alltså grejen är, hon du skriver om nu, jag kollar precis, jag vet vem detta är. Jag vet exakt vem detta är. Jag hoppas att de brudarna som du skriver om nu vet vem jag är och ser detta i efterhand. Så de verkligen fattar att jag inte är helt jävla dum i huvudet. Aj. Aj. Aj, du är fan oduglig. Ja, men då kan du ju fortsätta att skriva, för vi behöver inte sitta och vänta på... Nej, det har jag inte gjort heller, men... Kan vi sitta här tills imorgon? Ja, du får ju ge lite information om dem, vad det står i bion och vad det står... Jaha, kan man kolla sånt också? Okej. Va? Nej, för helvete, du kan ju inte skriva. Då kan du fan inte skriva med henne. Menar du allvar? Jobbar med... Låt mig berätta om min YouTube. Ah, vad cringe. Alltså, det känns verkligen som att jag har gett telefonen till helt fel människa. Det känns inte alls tryggt att han har min lär just nu, kan jag säga. Vad fan, nu får du läsa upp vad du skrev. Du kan inte veta vem jag är om du gillar PewDiePie. Låt mig berätta om min YouTube kräver flera glas vin. För hon skrev att hon inte tackar... På flera glas vin, skrev du det? Hon tackar ju alla, inte ett glas. Tänk du flera, det måste vara en... Enkel matchning. Ja, du får ju läsa vad du skriver till dem. Ja, men det var... Wow, jag insåg precis att jag är jävligt glad att jag inte är blind. Hon svarar haha. Vadå, hade du hittat den på internet eller där på dig själv? Den kommer på själv. Oj. Problemet är ju med den att jag har ju Tinder Plus. Ja, det säger inte mig mycket. Det är att du betalar... Vad fan är det? Jag tror att du betalar 110 spänn i månaden. Och jag har inte använt Tinder på typ 2 månader. Så att jag har ju ändå slösat 220 spänn käpprätt. Här har vi en liten trevlig Madonna. Hon gillar ju personlig... Hon gillar ju tatueringar och muskler och inget av det. Aj då. Men ett fint leende. Fint leende, du, vad gör du? Ja. Åh fan. Och hon gillar fotboll. Ja, åh fan. Kan inte du också klira Tinder? Jag vet att du har flickvän, men jag vill också göra sånt här på dig. Nej, för då kommer folk tro att jag är dum i huvudet. Vad fan, tror du inte folk tror om mig nu? Och en högerfot, så det lär hon. Och en högerfot som CR7 kan jag bjuda på. Duglig eller oduglig? Jag må inte ha något ink i blodet, eller vara någon hunk. Men ett fint leende och en högerfot som CR7 kan jag bjuda på. Fint leende, grabbar. Superlikat Kimberly, what? Har jag? Ja. Yeah. Nej, inte jag. Vad är det då? Har jag superlikat henne? Det vet inte jag, så vet det ser inte jag. När jag läste att du bara var 17, då såg jag svart. Ursäkta att jag missade ditt meddelande, var upptagen att umgås med PewDiePie.
Nej, det gjorde den inte. Det gjorde den inte. Nej. Se på fan. Ja, skriv med henne. Okej, detta är alltså en tjej. Nej, vi känner inte henne. Okej, vi känner inte henne. Fan vad cringe att skriva. Nu har jag i och för sig skrivit det för att jag känner henne annars. Ja, jo, han kanske skrivit det ändå, men... Ah, jag hatar dum i helvete. Jag hatar din telefon. Inlevelsebror. Kolla här när han har ett proffs gör. Kolla när han. Alltså din telefon är så, där har vi den. Det ser som en pizza vi aldrig tog. Har ingen notiser på Tinder? Helvete vad många där är. Nej. Ja, du ska, nej. Hon skriver du inte med. Vad är detta för något? Ja visst fan, det var ju du och... Hallå, du får inte läsa. Jo. Ja, fan, minns du den? Har inte du sett detta? Nej. Har du inte sett detta? Nej. Ha, okej. Inte riktigt så. Okej, vänta. Okej, fuck it. Vi visar dem detta. Sitter just nu och redigerar denna videon. Och jag vill bara tillägga detta att innan ni ser detta, det jag har skrivit, så var alltså detta första dagen jag laddade ner Tinder och... Ja, jag var alltså i Göteborg tillsammans med min manager, alltså Kuben då. Och vi jiddrar bara, så att ja, detta var alltså bara på skoj. Det är inte så jag brukar skriva med tjejer, och det tror jag att ni förstår också, så att... Nu vet ni det. Ja fan. Okej, jag har alltså den som heter Felicia som eller ja, vi behöver inte gå ut med namn, men... Hon heter Felicia. Ja, Felicia. Jag tar två och börjar konversationen med. Och jag svarar... Vadå? One in the pink and one in the stink. Det får ni själva lista ut. Aha, inte riktigt så jag tänkte, men okej. Tänkte mer två av dig. Haha, men då vet jag vad du menar. Allt är kul att vara oseriös här. Tack, vad fint. Ja, du ska inte läsa, för det är det som är det roliga. Kolla in i kameran nu. Ja, så seriös finns inte i min värld. Haha. Ja, men vad bra, för jag letar inte heller efter ett förhållande. Ah, men då så är vi på samma plan. Så ska vi gå rakt på sak då och skippa det här skitsnacket. Du tittar ju ändå nu, ditt jävla kolhälle. Ja, men absolut. Vart blir bröllopet? Ah, det var inte det jag syftade på, utan snarare dugg eller rida. Fan då, tar alltid fel. Jag gillar ju hundar. Men girl, jag är en hejar på att rida. Gör det på arbetstid ju. Ingen fara, kan ju rasta dig. Inget svar. Svara för helvete. Fattar ni inte att vi sitter här och gör en video när vi tjänar pengar? Eller jag du får inte ett öre, men... Du kan få någon knocko. Tack. Hon gillar David Beckham. Men jag är relativt lik ju. Jag är relativt likt David B. David B och... har sålt hans underkläder i flera veckor nu. Ja, det har jag inte. Ja, men han har haft sina underkläder på Dressman innan. Det har han inte. Jo. Det har han inte. Nej, det är på H&M. Det har han. Jag jobbar med YouTube, bror. Min telefon laggar ju. Fast grejen är, nu matchar vi med danskar och sånt. Ja. Fuskdansk. Vi matchade med precis. Du skrev inte med hon och andra, va? Nej. Nej, tacka fan för det. Men det är ju det som är problemet. Om hon då jobbar på det stället. Nej då. Jo då. Nej då. Det blir garanterat problem då. Nej. Jo då. Ja, du massa grupper och grupptimmar. Lite grann. Med dalen tindrar jag med. Fy fan. För du alltså inte nu längre, men. Ja, men hon är Carolina, verkar ju trevligt. Hon gillar Game of Thrones, jag vet inte, jag ska skriva om Game of Thrones. Skriv säsong 7 eller säsong 6, var det kanske, rakt upp i kruset. Jag vill inte ge det dåligt rykte att vara jättetaskig. Skriv vad du vill, bror. Det enda jag tänker på, det är att om det inte är någon jag känner så är det Ilona, men alltså jag tänker ju på mitt eget rykte. Det är väl säkert brödrar och systrar till dessa som... Nej, vet. Nej, men... Jo, jag har matchat med folk på Tinder där de har skrivit... det är ju du. Va? Är jag? Ja. Jag tror inte du har kollat upp i kameran på säkert halva videon. Aj! 8 mil åt alla håll och kanter, bror. Ja. Kolla nu. Jo. Testa nu. Du måste vara aktiv för att folk ska kunna se dig. Det har ju inte varit på 2 månader, så det är så jävla konstigt. Ja, så vad har du gjort då? Ja, redigerat en vid, va? Ja, vad nice. Säftat, jag har varit och ätit med dig idag. Jag har inte ätit. Jag har varit och ätit med dig idag. Ojsan. Jag såg svart när jag vaknade upp i mitt rum. Bredvid en tjej som heter Kimberly. För hon heter Kimberly, står det.
Sköp mig. Hon heter Celine, 18 år. 4 mil härifrån. Jag tycker även om att titta på Netflix. Vad tycker om att titta på Netflix? Är Suits inte en av dina fighter, kan du dra åt vänster? Då drar jag ett köprätt ett helvete. Men det är väl redan för sent nu, va? Det, ja. Han är, vänta, skriv så här. Du, nej, skriv du ska så. Inte säga vad jag okay. Du kan dra åt helvete om du inte vill. Hon står att hon gillar att förtära alkohol. Och det kanske Ulle McDull också gör. Om du inte vill förtära alkohol och kolla på Suits med mig. Hade jag varit dig, då hade jag skrivit så här. Tyvärr hann jag inte läsa din bio innan jag hann swipa. Det är sant. Men nu läste jag den, så nu far jag käpprätt i Åh, hon håller en gris! Va? Va? Kolla! Ser du grisen? Åh! Och så kan jag visa i sista månad. Ja, han är ju en dryg jävel. Det sa jag inte. Nu har jag tagit studenten, så nu börjar man inte Hon är jävel på att fula, så jag är jävel på att vara full. Jag är jävel på att vara ful. Det är jag alltid. Ja, ska vi skydda dig? Nej, nej. Ja, vi skiter ännu, vi har hållit på i snart en halvtimme att spela in. Jag ger inte upp. Men grejen är, vi gör som så här. Får vi hur många likes? 75. Om vi får 75 likes så gör vi en part 2. Så nu har ni fått en liten peak här på vad fan det är som försiggår här när jag och Jack gör vits. Ja, det är fan, tar man inte bra. Det är ingen quality content. Ja, det är ju inte det. Så i alla fall, jag får tacka för att ni har glod, för nu är denna videon slut. Jag får tacka Jäge för att du ville vara med. Nej, inget bra. Och tack för idén, bro. Så, ja. Ni får det god. Ja. Glöm inte prenumerera och gilla, både på mig och på Jakob. Jakob. Ha det god. Nu är det slut.